Ja, ni stämmer till med Thomas och Limonar. Tack ska ni ha för det. Ja, vi ska dra upp tentet nu. Vi ska dra ner tentet. Vi ska dra ner tentet. Det ska vi göra. Ja, just det. Vi ska spela, vi har lite önskelåtar som vi ska ta nu. Vi börjar med en som heter I ett fotoalbum. Innan låt kommer på slutet sen. Genom valet du att gå på.
som kan läka dina sår. Om du vaknar mitt i natten, finns där för dig då. Se vem ger du dina skatter, vem ser in i dina mål. Finns det någon du älskar? Ja, men visst. Finns det någon älskar var där? Tack så mycket för det. Ja, nu har vi tempot i alla fall för sista gången i afton. Och det ska vi Mats som får bjuda på en härlig dänga. Han tillägnar den till Kiki. Och en låt som heter Alexandra kommer här. Bara mina Alexandra.
komma hit. För du går fram till mig. Jag vill vara ensam. Du undrar vem jag är. Och jag gör det här. Men det är en sak som du lämnar. Att jag vill vara där du är. Nästan. Vi har en stycke dans kvar. Innan vi måste lämna er tyvärr. Vi får åka ner till Isida i morgon. Men ni får vara egen. Hörde, tack för en jättehärlig afton. Hoppas ni dansar haft skoj. Att vi ser er snart igen och ha fortsatt trevlig sommar. Ni är bäst. Det kommer en fin, eller två fina låtar. Linus. Så är det, vi tar en tid att aldrig ta för här efter det ska vi sjunga om Stockholm i natt.
jag tänker på allt som vi har och allt som vi delat, du och jag. Våra riktiga stunder finns kvar inom mig, och jag önskar jag kunde visa dig. Vi kan följa kärlekens vind som vågorna på ett hav. Du har fått min värme och längtan, och jag hoppas att du stannar kvar. Men om du tar farväl, ja då har du dina skäl. Tusen tack. Det kommer en till, sen är det finito för idag. Skyddar livet från norr genom natten.
natten som aldrig hon sitt sista tag. Det var september 2003.